Okej, nu ska jag skriva talet 0,000781 på grundpotensform. Förut hade vi ett ganska stort tal som vi skrev på grundpotensform. Nu har vi ett litet tal som vi ska skriva på grundpotensform. Okej, jag skriver upp det här talet som vi har, 0,000781. Och på samma sätt som tidigare så kollar jag, okej, hur många gånger måste jag flytta det här kommatecknet till höger, för jag måste flytta det till höger, för att jag ska få ett tal som ligger mellan 1 och 10. Okej, se då. Ja, jag måste flytta det till höger, uppenbarligen. Jag måste flytta det 1, 2, 3, 4 gånger. Där skulle jag vilja ha ett kommatecken, för då har jag ett tal här som är mellan 1 och 10. Okej, och det är precis det jag får om jag tar då 7,81 gånger 10 uppåt till. Men nu är jag tvungen att flytta kommatecknet till höger. Då måste jag ta minus 4 i 10-potensen. Så det här talet skrivet på grundpotensform är 7,81 gånger 10 upphöjt till minus 4. Och har vi i 10-potensen här en negativ exponent, då betyder det att vi har ett tal som är mindre än 1. Har vi positiv exponent så betyder det att vi har skrivit om ett tal som är större än 1, helt enkelt. Men för att övertyga oss om att det här verkligen stämmer då, så går vi från det här hållet och ser om vi kan komma tillbaks till vårt ursprungliga tal. Okej, vi hade 7,81 då. Och jag tar och multiplicerar det med 10 upp till minus 4. Ja, för det första så kommer vi ihåg lite potenslagar. Hur ska vi egentligen tolka det här 10 upp till minus 4? Ja, skriver igen då. 10 upp till minus 4 kunde vi tolka som 1 dividerat med 10 upp till positiv 4 istället. Gånger 1 delat på 10 upp till 4. Och det är ju samma sak som att vi tar 7,81 och dividerar det med 10 uppåt till 4. Och division med 10 i potenser, det har vi också tittat på förut. Ska vi dividera någonting med 10 potens så säger exponenten hur många gånger vi ska flytta kommatecknet till vänster. Jag får skriva upp det här en gång till då. 7,81 dividerat med 10 upp till 4. Okej, vi ska alltså, resultatet får vi genom att flytta det här kommatecknet 4 gånger till vänster. En gång, två gånger, tre gånger, fyra gånger. Här ska vi ha vårt kommatecken. Okej, ja, men då får vi fylla på med nollor här. Och en nolla där också. Och gör vi det, så skrev vi att vi får lika med 0, sen kom kommatecknet, sen hade vi 3 nollor och sen så har vi siffrorna 7, 8 och 1. Och det var precis det vi hade från början. 0,000781. Den snabba vägen ser vi så här. Ska vi flytta kommatecknet till höger för att komma till tal mellan 1 och 10, då tar vi och skriver i grundpotensform som i det här fallet 7,81 gånger 10 upphöjt till minus så många gånger jag var tvungen att flytta kommatecknet till höger. I det här fallet 4 steg. Klart. Men varför ska vi skriva saker och ting på grundpotensform då? Jo, det är väldigt viktigt för speciellt sådana här naturvetare. Min syster till exempel, hon är kemist och hon håller på med typ tal som ser ut så här. 0,000007. Tror ni att hon orkar skriva ut så många nollor? Nej, det gör de inte. Ingen gör det. Det är bättre att skriva på grundpotensform. 7 gånger 10 uppe till, det måste bli något negativt. För jag måste flytta det här kommatecknet till höger. Och vi ser att jag måste flytta det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gånger. Det är samma sak som 7 gånger 10 till minus 8. Det är enklare att skriva på grundpotensform eller att skriva så här. Det är väldigt lätt att tappa bort någon nolla eller att skriva en nolla för mycket någonstans om man skriver det
på det här, vad vi kanske tycker är vanliga sättet.